Den är som ett årgångsvin från 1984 fram till 1986. Buteljerat bara på 219 flaskor. Och ett sånt vin, det ska njutas försiktigt med andakt. Vi lever i. Här delar vi isen idag med 2 fredliga pimplare med varsin spark. Och här gasar vi runt med sportquattro på 550 hästar. Kör som svin helt enkelt. Och det är ingen som har någonting emot det. Ja, Sverige är fantastiskt. Det ser lite oansvarigt ut. Jag kör utan bälte, så beror det på att vi åker på is. Och där kör man gärna utan bälte. Som ni förstår kanske varför. Det blir så jobbigt när isen brister och det blir bråttom. Även om jag villigt erkänner att det känns mer än lovligt naket att åka utan bälte. Sportquattron utvecklades från den, ska vi säga, vanliga så kallade urquattron för att möta konkurrensen under Grupp B-eran i rally-VM i mitten på 80-talet. Det var lite hej med karosspassningen på sportquattron. Men som en mekaniker på motorsportavdelningen sa: det här är ingen bil. Det är ett arbetsredskap att ta sig så fort som möjligt från A till B med. Och det syns tydligt när man kikar här. Det här är en Audi urquattro bottenplatta. Kapad 35 cm med lite eller ingen finess. Men lägre vikt, bättre fördelning av vikten och en förbättring av vridstyvheten. Det fick uppgifter på antalet byggda och antalet, 219, har vi fått ifrån fabriken. Homologeringskravet föreskrev 200 enheter, 164 såldes till kund, 19 var experimentvagnar, 20 gick till motorsportavdelningen och resten blev kvar hos Audi som reservdelsbilar och annat. Men 1988 så såldes 5 stycken återuppbyggda. Vårt exemplar får nog tillskrivas en historia som en förseriebil, en experimentvagn med chassinummer 003. Vad som är lite festligt med den här civila vagnen är att den har en burbåge i sig från tillverkning och att den är bara godkänd i Sverige med 4-punktsbälten och endast dem. Motoreffekten är idag på 550 hästar och det har ingen anledning att tvivla. Så roligt med ställmotorn mot greppet i de här VRC-dubbdäcken är enormt, men man får vara bestämd med gasen. Ställa upp den ordentligt innan böjarna. Åt fel håll så vi får pendeleffekt. Och så växla 8000 så man rätt moment. Det bär inte som fan. Den här motorns originaleffekt var nedtagen till 420 hästar. Men vad Hans Enkelt har gjort, han har vridit tillbaka effekten med hjälp av en större turbo, effektivare avgassystem och så mappningen förstås. Det är helt enkelt så här en Grupp E rally-maskin ska vara. Ja, eller rättare sagt, det var runt där som rallyhjärnen S1-orna höll sig. Det finns inget startsystem eller tomgångssystem i insprutningen, så det är full gas när du startar. Och sen får du se till så att den blir varm innan den kan gå på tomgång. Och de snabbaste issträckorna på isbanan ser vi väl upp igen. 150 ser ut som jag hinner inte titta så mycket. Upp mot 170 var det faktiskt. Och det är lite känsla att kasta runt vagnen i sådana hastigheter på isen och bara stampa. Skärmarna, huven, taket och vingen med sin oljekylare där bak, de är alla i kolfiber. Men dörrarna är faktiskt gjorda i plåt.
Och de härstammar från en Audi 80 från tidigt 80-tal. Liksom den här vindrutan. Men just det här exemplaret är faktiskt eluppvärmt. Det behövdes inte idag, för så kallt var det inte. Och det var heller ingen riktig kärnis, noterade iskännarna. Dubben äter sig djupare ner i en mjuk vårvinteris. Men det var ändå glatt, riktigt isglatt. De här fälgarna är originalfälgar till en urquattro, de 8 tum breda. Och som ni ser så är slitbanan på det här VRC-däcket, det här dubbdäcket, ganska smalt. Det gör att däcksidorna bygger ut på sidan så du får en stabilitet i däcksidan. Och det är en fördel på en sån här vagn som går mest på tvären. Ja, titta ut över sidan och köra här. När rytmen är inne, när det går hyggligt mjukt, när man balanserar greppet med gasen och när det går fort på isen, ja då är njutningen total. Och en annan fördel. Isåkning är en skonsam lek för exklusiva vagnar som ska gasas utan prut. Drivning 50-50 naturligtvis, diffspärren mellan axlarna och fullt diffat bak när man åker på is. Det är anledningen till den lite brutala körstilen som vagnen kräver. Roligast är när vi kommer fram till det här snabba partiet vi tar på 3:an. Vi går som en snabb vänster, ut med den. Snabb höger. Snabb vänster, förlåt, tvärtom ska det vara. Bara är det inte borta i bilen. Ja, det är lätt att bli adrenalinrus i sportquattron på isen. Och det ruset är något jag har turen att få leva utav. Kvalitetsvin däremot är också en njutning, men där är ruset mindre njutbart. Riktiga finsmakare, de spottar väl ut det där välsmakande, fina vinet. Men att spotta på en sportquattro, det gör man bara inte. Så vill ha mera.